Ena köper tvåan. Var laggar. Laggade även fast jag hade på full. Okej, vänta. Så. Händer åt lagg. Så. Välkommen till The Dropper 2 och nu är vi på minus. In the middle. Nu har jag glömt att stå. Ja. Så i chatten. Så. Vi är på in the middle. Men nu. Yes. Okej. Ligger den andra diamanten. Här. Ja. Ligger kistan med diamanten i. Skatten. Ska tycker jag. Och sätt band på den. Det blir 4 cars. Vatten. Där är vatten. Är det klart? Oh, wow, det laggar. Här är kistan. Jag såg den precis direkt när jag tog på den. Där. Så. Vilken ful bil. Alltså vad är svarta är nog till glasfönster typ. TB. Och säg spets on kind. 5 mine. Bob. Okej. Jag såg kistan där under så att den ligger typ. Där ligger kistan. Så den. Bam. Tecken. Och här nere. Au. Skadar mig väldigt mycket. Det är någon som typ pratar i bakgrunden. Det var min pappa som pratade i telefon. Alltså, det var fint. Level 6. Kurden. Yep. Och just det, vad tänker jag på? Jag ska hitta kistan. Så, jag tar alla. Var ligger kistan? Där är 2. Kanske ligger där inne. Den gör det. Så den. Damn it. Diamanten. Och let's go back. Let's go. Det här var väldigt lätt. Man skulle typ falla in och hamna i den där grejen. Typ idag. Det laggar lite. Det laggar. Okej. Kom igen. TP. Spawn. Okej. Det blir sjukt. Some hearts are closed. Varför är det såna? Just det. Det här är de för att kunna visa med granatvatt. Först. De som är X går. Okej, jag fattar. Så det är först den första, andra, den tredje, sen den, ja. Först är den här, den här, det är den här, klarat. Okej, kistan är viktigast. Ja, inte det viktigaste. Där ligger kistan. Yay. Jag har köpt 7 banor ut nu och 7 diamanter. Så. TB. Stampunkt. Level 8. Punkt.
Ja, det är båtar. Det är båtar. Det är båtar i den. Ja, yes. Okay, let's do this. Nu är det kistan. Det är typ här eller något. Där. Den låg bakom toaletten. Toilet. Let's do this. Ett råtthål. Dörren har ett råtthål inför en råtta som kanske går in i ett annat hus. Så tar den på typ en TP-knapp som gör så att typ åker upp i en hiss och bara... Gör så. Det är det mest. TP. Här. Kakor omedelbar hälsa. Nej, mörkseende. Mörkseende, jag visste inte. Night vision. Level 9. Step by step. Okay. Try to land on the web. Okej, där är nere, webb där nere. Ja. Det var typ allt för det här avsnittet då. Den här är lite längre, men tack för att ni kollade. Hejdå!